Spear, Solar Striker, konsol. Avklarat spel totalt. Det ska inte vara jättesvårt det här, men vi kommer säkert sätta på lite små road bumps. Och det ska bara vara några enstaka banor här. Och det ska vara väldigt primitivt. Jag tror man bara får en eller två olika power-ups. Och man kan hålla ner knappen. Efter allt marschande på... 4 år äldre än mig. Vincent Dahlqvist. Power up. Så det här, jag tror det här ska vara lättare än Gradius, men jag har aldrig spelat igenom det förr. Så jag vet liksom ingenting om spelet. Men hur svårt kan det vara? Det kanske aldrig sagt. Har du spelat? Ah, jag spelade förr Retrobära. Det här var ett spel jag letade efter ganska länge, faktiskt. Som sagt, det är ju ett tidigt spel i Gameboy-eran. Ah, tummen får livvila lite, det var jävligt skönt faktiskt. Men det var svårt att hitta komplett när jag själv ville ha det. Ingen aning om varför. Jag såg inte. Nej, slus, det var inte Kirby. Jag stötte på lite... Jag stötte på lite patrull på Kirby. Så... I och med att jag inte hade förberett de här spelen, jag trodde inte jag skulle spela igenom så många spel idag. Så då hoppar vi på Solar Striker istället, som jag också hade lagt fram bland de här spelen man fick rösta om i början av streamen. Ja, ah, precis, Lusk, du var ute. Nej, men exakt. Den rommen verkar vara lite bökig och få tag i, helt enkelt. Det är rymd Kirby. Och det här är ju varför jag vill köra på original hårdvara på en PC. Och därför alla era donationer och subscriptions och grejer sparas till just denna PC som kommer stå här i framtiden. Varför är det kors i rymden? Det är väl stjärnor? Men ja, det såg ut som kors. Solar Striker är gött, kommer till sista bossen. Om du inte hittar, kolla på mod, om kan hjälpa dig. Tack Vincent. Nintendo plockar ner romfiler på sina spel. Ja! Jag såg detta, Swedish Game Freak. Jag kan bara acceptera läget. Det är märkligt att jag skitsamma, vi pratar ingenting mer om det nu. What has happened, så att säga. Tack för biten, Geek petar i Slusks sida så att han kommer få OCD och måste slänga in en bit själv snart. Aha! Fan, här fick man ännu starkare vapen. Det var mer än jag trodde. Ja, Mattsson, jag löser det. Jag ville bara inte lösa det nu under... När folk satt och kollade på och väntade på att det skulle börja spela någonting. Fan, så dog jag där. Aha, okej. Okay. Jag trodde man skulle få börja från början av banan. Aha. Hur ser det ut med Continuous i det här spelet då? Ni som har spelat det, Slusk och Retrobära. Börjar man från början eller fortsätter man? Emily sömnpokar Slusk. Jag kan dock kolla på deras forum. Folk är där. DMCA. DMCA. Och Slusk healar. Slusk, då kan du kanske lösa mitt problem tills imorgon. Titta här, Emily. Du sover i soffan. Semus! Med 64.
64 bits, tack så mycket. Ah! Jävlar med. Är vi på det? Ja, slusk filar upp. Wow. Okej, skjuter han i förbestämt mönster hela tiden. När man i shoot'em ups får skjuta bort bossars och fienders skott, då blir det inte. Precis, precis, slusk. Du kan göra det som Vincent snackar om där. Går det här snabbt så är vi kanske igång med Kirby snart också, tack vare slusk. Återigen! Inga continues, vad jag minns skriver retrobära. Okej, då är det fan fokus. Du... Godnatt, stubben. Tack för att du tittar förbi. Emily, jag har fått mat komma av pajen. Han här jag snackar om ibland, Jeremy Price? Nej, vad heter han på? Jeremy Parrish, tack Emily. Han var ganska hård mot det här spelet också. Han sa att det var typ... Det var ett spel som de slarvade bort. Det kunde varit hur bra som helst på Gameboyen. Men så var han lata och typ gjorde ett mediokert spel. Men visst fan är det bara 4 banor i det här spelet. Fick ett one-up förut. Försökte skicka på Discord, men jag vet inte. Tror man vill ha friends eller liknande. Pajen paja hon. Återigen om slusk. Om slusk läser vad som står i chatten så kommer han att lösa det alldeles strax. Att laga mat och kolla på detta samtidigt underlättar tror jag man. Kul att höra snus. Jag tror det är rätt många faktiskt som brukar skriva att de lagar mat samtidigt som de kollar på Game Boy. Nej, det där såg jag ju. Fan. Tjena Virus. Vi missade ju ett jävligt roligt spel förut alltså, tyvärr. Track Meet. Men både du och Spyware är väldigt rätt duktiga på att kolla in vodsen, så du kommer ju få se det sen. Matkoma. Ja, Mattsson. Och när vi käkade Chop Chop i fredags. Det var innan Emilys stream också. Alltså den matkoman jag fick där. Fan, jag låg och sov innan streamen. I typ 45 minuter. Oh, en jävla tank alltså. Så. Inte ett skott så. Varmt Örebro, här har vi igår 6 grader på övervåningen. Ja, det är varmt här också, det är varmt här också. Missar ni själv av telefonsamtalet? Ja, ah, men kul. Det var ju, ja, ah, det är... Det kan ju lätt vara ett av de bästa sportspelen på Gameboy, helt klart. Fan, luriga fina de här får dö snabbt. Creature type source, nej, måste jag slita med sängen i överkudden. En poke. Tack, Creature type source. Ja, Vincent, det är inte världens snabbaste spel. Ser det onormalt långsamt ut. För exempelvis Retroberra och Slusk som har spelat spelet. Okej, vi ska pausa. Nej, det går så långsamt. Jag ser ju videon där. Det är läskigt om kudden ropar ditt namn. Nej! Åh, fuck, vad klantigt. Nej, fick man inte åka in i power-ups? Åh, 2 liv wastade. Rakt upp och ner. Det där var riktigt dåligt.
Spelet negativa färger. Ja, spelet hade de här färgerna när jag satt igång det. Faktiskt. Du, tack Slusk. Tack Slusk. Jag kanske ska kolla över det där någon kväll och kontakta dig igen. Synd att jag har fått dåliga vapen. Oh jävlar, jag skulle precis fråga, skjuter inte den här jäveln? Han sköt där eller? Nej, det var den där. Ah, och gör han? Ah, han låg ju i vägen så jag inte fick power-upen. Ingen container, nej. Så, men nu... Nu bara skärpa sig. Det där var ju jungfruresan. Hade jag haft ett bättre vapen så hade det gått bättre. För jag var tvungen att lägga mig så jävla märkligt. Var det där slutbossens lusk? För jag har för mig att jag har läst att det bara är fyra banor. Men jag kan blanda ihop med andra spel också. Yes Matsan, det är semestertid nu. Jag skulle inte köra över tid här idag egentligen, men... De går ju så snabbt de här småspelen, så... Hade vi varit mitt i ett längre spel då hade jag inte kört någon äventyr tror jag faktiskt. 4-5 inte spelat ett år nu typ. Okej. Ja, det är bara att spela bättre. Man fick lite one-ups på vägen. Sen åkte jag in i en oöppnad power... Fan, jag resetar direkt där. Är det inga continues så måste jag spela perfekt. De här negativa färgerna som det var någon i chatten som frågade om. De har säkert valt det in i alltså för att man ska få den här shoot-map rymdkänslan. Nej, jag gissar inte. Jag bara tänker att skärper jag mig så kommer det här gå bättre. Istället för att sitta och glo på chatten och kolla kvaliteten på streamen. Och imorgon som sagt blir ju sista Project Gameboy-streamen på... Ja, det blir ju på lite mer än en vecka. Lite mer än två veckor. Så vi får se. Vi ska upp ganska tidigt på torsdagen. Så vi får se hur lång stream det blir imorgon. Det beror lite på vart jag är i det spelet jag spelar. Jag får ju plocka fram lite nya spel tills imorgon. Om inte någon kommer på en jättebra idé på lite korta Gameboy-spel som kan spelas imorgon också. Och just de här kortare spelen känns lite mer aktuella att spela för att jag tänker att de längre spelen vill nog folk faktiskt önska
Och även, jag vet att Weird Wolf sa att Mega Man 2 är kort. Men det känns som att Mega Man 2 kommer nog någon vilja önska liksom. Vad händer under streamledigheten? Första veckan på streamledigheten så är jag och Emelie hälsa på min mamma på västkusten. Det ska bli riktigt, riktigt skönt. Andra veckan är ju Summer Games Done Quick. Och det är en av anledningarna att vi lagt vår semester när vi har lagt den. För att kunna leva efter Summer Games Done Quick-schemat. När det är bra spel, då tittar vi. Och när det är tråkiga spel, då sover vi, eller så promenerar vi, eller så lagar vi mat i stort sett. Så vi kommer helt enkelt leva efter hur spelschemat ser ut. Är det bara bra spel hela veckan så kommer vi aldrig sova. Men jag är rätt säker på att det inte är 100% bra spel för vår del. Unsub hotar Matsan med. Då får du inte sån här snygg röd link den tredje månaden. Eftersom att man får nya färger på link-badgen ju längre man har prenumererat. Det förlorar du ju mer på än vad jag gör. Nej, men så under Summer Games då kommer jag hosta det också. Så det innebär att man kan kolla på Summer Games via min kanal med. Och då har vi ju projekt Gameboy-chatten här. Eller där, eller då. Så, för det är ju rätt mycket folk som skriver i den där Summer Games-chatten. Och visst, den är rolig att kolla på med alla memes och grejer och sådär. Men man får ju egentligen inget konkret ut över den. Tack för hosten, Vincent. Så... ja, så länge jag och Emily sitter och kollar. Nu kanske vi hostar och inte faktiskt sitter och kollar på spelet i fråga. Men... då kan man ju snacka med oss också. Vi kan snacka med er och man kan snacka med varandra. Och det är inte bara... Vi kommer inte bara hosta Summer Games för att ni ska kunna prata med oss. Utan vi har ju faktiskt byggt en gemenskap i Project Game Boy. Så då kan det kanske vara kul att kolla på den. Då kan det ju kanske... kan vara kul för alla att kolla på den här streamen tillsammans. Wow, jag stannar nu! Eller hur? Matsan, jag har dig som en... runt mitt finger som en liten ring. Med de här badgen. Ja, men hur ska Hannes? Och liksom det... det är ju frivilligt att kolla. Sen där måndagen efter Summer Games, då börjar Emily streama igen såklart. Hon ska börja streama Pokémon. Hon ska bygga någon sorts Nuzlocke-liknande utmaning, tror hon. Games on Hill-chatten är närmast att man kommer cancer i chattform. Zach Bram, det stämmer. Don Mike Deluxe. Ja, men precis, då har vi. Fan, någon kväll kanske det sitter 20 pers och kollar via min host. Och någon annan kväll kanske vi sitter 60-80 pers och kollar via min host. Och då har vi en vettig chatt att prata med. Oh, jävlar. Link-armén, den är fin, Vincent. Den är fin. Slusk, by the way. Vi måste bygga en emote till. Vi har nått ett nytt emote. En ny emote-gräns för chatten. Och folk har snackat om att det behövs någon sorts fokus-emote. Hype-emoten bestämdes ju sist. Den har ju använts bra. Så fokus-emoten tror jag väl kommer bli ett ansikte. Jag vet att jag och Slusk, vi har redan fixat ett ansikte. Men I'm not feeling that ansikts-emote än så länge. Jag känner att det inte har något, att det inte uppfyller något direkt. Skitknäkten, ja, den behöver vi också. Jag har faktiskt seriöst försökt sitta och pixla han. Men det har varit svårt. Jag har inte varit nöjd med mina skitknäktare än så länge. Så jag tror fokus-emoten kommer bli enklare. Det där var jävligt. Slusk, har du något emot att bygga en emot? Han är trött nu, Slusk. Han ska få jobba tidigt. Jag är bara så kaxig för att jag har semester nu och... kan sitta länge jag vill. I vanliga jobbveckor är jag ju rätt mycket tröttare än vad jag är nu. Så jag var rätt trött innan streamen faktiskt. Vi kollar på South Park. Såklart, annars. Åh, det var tunga ögon där ett tag.
Det var avsnittet med lössen, för de som minns det. Det var ett bra avsnitt faktiskt. Hur mycket tid tar byggandet runt streamen? Jag skulle säga, när folk frågar det, Vincent. Jag streamar ju aktivt på schema 9 timmar i veckan. Och jag uppskattar nog att jag sitter ungefär 11 timmar till med, ja men, som du säger, bygga. Jag ligger ju efter i YouTube-delarna något fruktansvärt. Men fixa highlight, skriva grejer, kolla statistik, bla bla bla. Så streamen skulle jag säga är ett halvtidsjobb. Streama de här 9 timmarna i veckan resulterar i 20 timmars jobb varje vecka. Och det klagar jag absolut inte på. Det gör ingenting. Jag har ju turen att Emily också streamar, så hon är ju helt förstådd i att det tar tid att fixa, dona och greja. Idag var Emily i vägen sväng mitt på dagen, och då satt jag i lite över en timme blev det väl, och klippte och fixade till highlights från förra veckan. Det är synd och ledsen. Ja, det var en jätteledsam historia. Ledsam historia. Vi kan ha en pannwolf för varje gång någon slänger en dålig ordvift. Fan, jag trodde du hade gått och lagt dig, Weird Wolf. Jag får mig att du sa godnatt förut. Kanske var igår du sa godnatt när jag spelade Battletoads. Jag sa det i början av streamen idag också. Alltså visst, jag körde 12 timmar Symphony of the Night och Shovel Knight. Och det var svinkul såklart. Det var jättemånga som satt och kollade hela streamen. Det var jätteroligt. Och sen att jag streamade 2 Battletoads, både i fredags och i måndags. Men när jag kopplade på OBS idag, streamingklienten, och såg Project Gameboy framför mig, då var jag verkligen så här, fan vad nice det blir att spela Gameboy ikväll alltså. Det är ju det här jag älskar. Du ska få älskad till att ta in en praktikant. IK streamslav. Jag såg godnatt hem. Ja, kanske. Solar Striker, hur gör du, Kort? Köper du lösa kassetter eller köper du bara kompletta? En lös Solar Striker-kassett kan ju inte kosta någonting. Så där är det snabba, spontana svaret. Ja, skaffa Solar Striker. Jag sa när jag började spela det här spelet så fick jag faktiskt... jag fick leta efter ett tag, efter ett komplett. Men sen tror jag gått 300 spänn för det. Jag har sett att det gått 300-400 spänn. Det är ju ett tidigt spel. Gameboyens era. Det är Nintendo själva som har gjort det. Kollar du förresten, Korth, på Jeremy Parrish på GameCube som har på YouTube, som har Gameboy Works. Gameboy World heter det innan ju. Kunde man döda den här jäveln eller skulle man bara undvika det? Aj, jag har ju lite starkare vapen än vad innan. Gibbar köper bara med Gameboy Game College, vilket så vet att SSG går billigt som bara kassetten. När du sa om praktikanten där, Skanus, så kommer jag bara tänka på Cramerica Industries. ja, men jag har hans böcker också. Nästa avsnitt han ska göra är ju Boulder Dash. Men han har inte gjort det än ju. Han är så jävla långsam. Och jag tycker han kan vara lite för hård mot spelen ibland. Jag tycker han gnäller lite för mycket. Det här spelet såg han ju i fotknölarna liksom. Det är skitäcklig effekt när man skjuter den här bossen. Hela skärmen skakar till. Fan. Men gummibollen får olja. Ja, precis så, Skandus. Ja, jo, likgiltig är nog rätt ord faktiskt. Ah! What the fuck? Det där var inte lätt att fatta. Oh shit. Eller mega kanon som låg skjuta på mig. Wow. Oh,
När det blir så trial and error, när man inte vet vad. Tjena Patrik. Emily ligger och sover i soffan. Hon åt så mycket paj förut så hon sa tack och godnatt. Ja fan, den här banan överraskar. Den här banan, eftersom att jag var osäker på om det var 4 eller 5 banor och jag nu fick spela den här banan, så skulle jag helt plötsligt säga att det här spelet var... Ja, fan. Det är nog nästan bättre än Gradius på Gameboy. Eller Nemesis. Det här ser ju inte ut som Nemesis Parodius, men det ser ändå rätt skojigt. Ja! I och med att vi väntar med Gargoyles Quest, som var nästa spel, för att Rickard inte hade tid att kolla nu på några dagar. Så beslutade vi att vi skulle ta lite snabba spel de här dagarna. Så jag har ju betat av 3 spel idag. Det här är det fjärde jag ger mig på. De här kortare spelen antar ju att väldigt många inte vill önska, om de väl vinner en raffle, utan man kanske vill önska ett litet svårare spel. Fan, det där var klantigt. Ett svårare spel, eller ett spel man kommer ihåg från barndomen, eller ett långt spel som jag sitter och sliter med ett tag. Som Street Fighter, som vad tog det? 15 minuter. Ah, shit. Ja, den jävla kanonen som var. Vilket mellan Dr. Mario och Trackmeet? Street Fighter 2. Jag har klarat av Dr. Mario, Street Fighter 2 och Trackmeet. Fan, det här är som förra bossen fast typ svårare. Nej! Fan, jag hade ju mönstret där. Jaja, då kör vi igen. Shit, sitter paus. Men nu lärde jag mig den här banan. Nu lärde jag mig den här banan. Ja, men bra spel. Absolut kort. Köp det här. Det tycker jag du ska göra. Tillbaka till Jeremy Parrish court. Jag upptäckte ju Cat Trap tack vare honom. Ett spel som jag totalt har missat att det finns. Och tack vare att jag upptäckte Cat Trap tack vare han, så spelade jag Cat Trap. Sen insåg jag att det här spelet vill jag ha. Letade efter det på eBay. Det var svindyrt komplett. Sen dök det upp en kassett på Tradera för 45 spänn köp nu för några veckor sedan. Så den, jag köper så gott som aldrig lösa spel. Men 45 spänn för Cat Trap som ändå ligger på wanted-listan, då tänkte jag att det här får bli... Det slår jag fan till på. Och då var Weird Wolf så jävla schysst. För jag la upp spelet på Instagram och att han har en eBay-aktion på kartong och manual för ja, men typ 300 spänn inklusive frakt från England. Så jag fick ett komplett Cat Trap för 350 kronor, vilket är ett jävligt bra spel för övrigt. Och Weird Wolf sitter och plöjer det nu på sin Gaby Boy Color. Kommit igenom snart halva spelet. Så det var allt tack vare Jeremy Parrish faktiskt. 6 banor i detta spel står i manualen. Ingen riktig spoiler. Ah, 6 banor, ja, men då så. Cat Trap är skitbra jag också. Gillar att man har rewinds. Ha det gott Speedmouse. Och ha det bra Vooni Lipton. Det här blir nog det sista spelet jag spelar idag. Det är inte säkert att jag kommer klara av det ens idag. Det var svårare än jag trodde. Och 6 banor, det var ju också mer än jag trodde. Jag fick för mig att det var 4 bara.
Så återigen har Jeremy Parrish varit lite för hård på det här spelet tycker jag. 85 spänn, lös på Tradera. Schysst, det är jag köper också. 85 spänn för Solar Striker, eller vilket spel syftar du på, Mattsson? Alla som säger godnatt nu har ju ändå sett höjdpunkten Track Meet idag. Och det slaktade Street Fighter. Det här kommer ju se likadant ut till slutbossen. Va? Det stämmer, Rickard. Emily var trött så hon la sig i soffan. Folk var sugna på att se lite mer spel. Det är den näst sista dagen innan Project Game Boys semester. Så vi har kört lite korta spel som sagt. Först klarar jag av Dr. Mario efter lite mer än en timme tror jag. Sen körde vi Street Fighter 2. Det var för fan vad dåligt det var så. Det tog 15 minuter att klara av. Sen körde vi Track Meet som är typ Track and Field fast med jättehumoristiska stereotyper som motståndare. Och det var jävligt roligt. Det tog strax under en timme att klara av. Så då slängde vi Solar Striker här också, så ska vara ett lite kortare spel. Jag får 2 game overs dock hittills. Men den femte banan körde över mig totalt för att jag visste typ inte vad den handlade om. Ja, men precis. Don Mike Deluxe. Nej. Det blir nog inte. Det här blir nog det sista spelet jag spelar idag. För jag känner att Kirby kommer ta. Alltså spela till 10, det är lugnt idag så att säga. Men sen börjar det bli sent för mig också. Men Kirby kan nog vara det första spelet ut imorgon. Det känns som folk vill se Kirby. Och sen ska jag plocka fram lite mer korta spel jag har hyfsat koll på. För i och med att det blir 2 veckors ledigt imorgon efter morgondagens stream, så vill man inte ha ett spel igång. Utan alla spel som spelas imorgon bör ju klaras av. Kanske man ska spara Kirby the System imorgon, som man vet man kommer klara av. Ifall det är något som bråkar imorgon. Vi får se vad vi gör imorgon helt enkelt. Kirby typ 1-3 spel jag klarat på originalet. God natt, kassettband, som sagt. Solo Striker blir det sista spelet idag. Så jag klarar av det på den här rundan, eller om jag sparar till imorgon också. Hur lång blir semestern? Jag kommer förklara ordentligt imorgon. Jag kommer uppdatera min streaminformation så det står när jag är tillbaka. Även den här Project Gameboy offline-bilden kommer bytas ut så att det klart och tydligt står att det Project Gameboy har semester till och med. Eller är tillbaka 11 juli. Så klickar man in på kanalen och funderar vad fan händer, varför är han inte online? Då kommer man se informationen liksom. Men jag kanske, med det sagt, kanske jag kör någon random Battletoads-stream ifall det är något jättetråkigt på GameStop Quick. Men jag och Emily har tänkt att kolla rätt mycket där, så jag skulle väl anta att vi är busy. Så den här bossen var ju ganska lätt också. Vilka mer spel har du klarat av, Rickard, på The OG Gameboy? Den här banan gillar jag. Den var lite annorlunda, för det var ju faktiskt. Det kommer ju en fiende på de här vägarna ju. Vad ska jag göra hela semester? Ja, vad fan. Den andra veckan, Rickard. Det här tog jag ganska nyss i chatten också. Tetris och Mario. Ja, det är ju bra spel. Det tog jag ganska nyss i chatten också, men det tåls ju att höras igen. Fan! Det där var klantigt. Den första veckan, då hälsar vi ju på min morsa på västkusten. Men vecka nummer 2 utav Project Gameboys ledighet och Emily stream, så är det ju Games Done Quick. Så vi kommer ju såklart hosta Games Done Quick. Vilket innebär att jag och Emily, vi ska ju försöka sitta dygnet runt och kolla på allt. Men ibland måste vi såklart sova och äta också. Men vi, i och med att vi hostar Games Done Quick, Rickard, så kommer ju Project Gameboy-chatten vara där, så att säga. Så det innebär ju att man kan sitta och köta skit med hela chatten.
Och som jag sa också, det blir ju inte... Vi hostar ju inte vi hostar inte Games Done Quick för att vi ska prata med er, utan vi hostar ju Games Done Quick för att Project Gameboy-chatten ska kunna prata med varandra. Om ni fattar hur jag menar. Men klart ni gör det. Jag bara, jag som är trött och koncentrerad som svamlar. Så även fast jag och Emil inte sitter där och aktivt kollar för vi kanske väger sig på mat eller någonting, så har man ju hela Project Gameboy-chatten och köta skit med. Så jag tror du överlever, Rickard. Du har ju Games Done Quick. Vi ska heja på Rich. Han ska ju spela Battle Kid och Ninja Gaiden 3 och Alva's Awakening. Och Svenne ska vara med. Super Mario Relay. Och det kommer vara så mycket episka spel och det kommer vara så mycket episka moment i samma games alltså. Och det är ju då en av anledningarna till att vi inte streamar den andra veckan. För att vi tog faktiskt semester på grund av Summer Games-veckan. Och... det hade vi... Vi kan inte streama den där ner. Så då kommer vi missa massa gött. Så då... Fan! Det där skottet var ju... Han skjuter när han är längst ner. Ja. Två liv wastade. Men bana 5 kan jag ju bättre nu. Nej, vet du Kli, det har jag nog inte gjort. Fan vad jag gillar det spelet för övrigt när det kom. Beautiful Joe, jag spelade sjukt mycket. Synd att det inte ligger fysiska one-ups och gömmer sig någonstans. Något som är ganska coolt är ju faktiskt att spelytan är ju större än skärmen. Så den scrollar ju fram och tillbaka liksom. Hade inte kollat på sådana games, men med rätt chatt jag tänkte få gå nu. Får streamabstinens så fort det är tyst numera. Ja, jag kan tänka det, vet du. Faktiskt. Det är ju ganska, det är ett coolt spel. Ja, men det är precis Ina, och jag tror även att lite folk som kanske inte planerat att kolla på Summer Games kanske gör det. För att de ser att vi hostar också och liksom, ja, på grund av Project Gameboy-chatten. Våran gemenskap vi har byggt. Project Gameboy har nästan fått en likadan historia som gaminggrannar. För när vi startade gaminggrannar och... Alltså... Vi fick följare och... Nu snackar jag om bloggen innan vi började göra videos. Men folk hittade oss ganska snabbt. Och vi byggde en ganska bra bas på ingenting i stort sett. Medan man ser andra liknande grejer vid den tiden som aldrig liksom satte fart. Och det finns YouTube-kanaler idag som inte riktigt sätter fart och sådär heller. Och Project Gameboy, visst, jag satt och förberedde i, jag tror det blev 5 veckor till slut, med allt som behövdes förberedas. Men sen var det någon enstaka Instagram-post från mig. Och fan, första kvällen satt det 120 pers där. Över 120 pers. Inklusive TMR. Fan. Så... Jag fick en jävla rivstart och det känns som att många av de som kollar i början fortfarande kollar. Och det har kommit in mer personer under vägen också. Den här bossen gillar jag inte alltså. Jag tyckte det var... Ja, den där skotten är... Hitta gaminggrannar via Xbox-lyckan. Ah. Jag tror... Det här blir dagens sista runda. Det hade varit kul att klara av Solo Striker idag också, men...
Ni som tittar och funderar på att gå och lägga er snart, det här blir nog den sista rundan för idag. Smuts gör sig bättre på stor skärm, ja, absolut. Ah, spelar på original Gameboy. Men de har ändå liksom kompromissat. De har ju tänkt på att det ska spelas på liksom den originala. Fan vad man kommer att säga. Det är 100 spel kvar. Det är 100 spel kvar, Simon Lindgren. Och som jag har berättat för på streamen, jag har 3 grejer jag vill göra efter projekt Gameboy. Det är inte så att jag kommer försvinna från Twitch liksom när jag har liksom byggt en bas här, så att säga. Så det är 3 grejer som just nu ligger under luppen, vad som händer efter projekt Gameboy. För samma som att jag behövde förbereda projekt Gameboy i 5 veckor, så kommer jag behöva sätta mig och förbereda det där i god tid också. Och det jag säger är att jag har de 3 grejer. Jag har en grej. Den känns ganska tråkig, så den kommer det nog inte bli. Men jag kommer fortfarande utvärdera och se hur det ser ut med den grejen. Sen har jag en grej som jag vill göra, men som jag inte riktigt vet hur jag ska genomföra. Jag måste... svårt att förklara, men... Och sen har jag en grej som jag tror ni vill se. Det är inte säkert att jag vill göra det. Och när jag säger att ni vill se det så bara jag antar det. Men ja, jag vill inte säga någonting, för då, om jag beslutar mig för att göra det ena eller det andra, så kommer bara folk bli besvikna som ställer sig in på att oj, det kanske blir det här, och så blir det inte det. För övrigt hittade jag Gameboy som jag hittade när jag sökte på Gameboy på YouTube och fick upp videon där Dave visade upp jag Gameboy-spel. Ja. Nice. Alltså, jag har ju sett att du registrerade på SNDB för inte så jättelänge sedan, va? Eller Lucas, eller så kanske du bara postat det senaste tiden och jag har snappat upp det. 1 och 3 grejerna. Klara av alla icke-märkta SCN Gameboy-spel. Nej, Cordova, det är för mycket spel. kollar man bara USA så fick de 510 spel. Och jag valde de här 135 spelen, som vi för övrigt ska uppdatera till 137 spel. Jag valde dem för det var en ganska realistisk utmaning. Jag streamar ändå bara 9 timmar i veckan. Om man kollar till TMR's Nesmania, där han spelar igenom alla 714 licensierade Nintendo-spel i Europa och USA. Han kunde streama långt över 9 timmar på en dag. Och så lägger han streamar väl ungefär varannan dag, om det inte var något speciellt. Han snittar väl en arbetsvecka på sin stream. Och jag snittar en arbetsvecka på en månad. Så spela för många spel, det kommer jag aldrig hinna göra. Tack för att du hittade SND. Ja, men då så får jag snitt. Ja, men precis. 137. Jag har inte uppdaterat än. För att jag vill ha god marginal på 25% avklarat. Det var ju lite 25% avklarat hype när den gränsen bröts. Och skulle jag lagt in de spelen innan, då skulle vi backa under 25% igen. Det tänker jag förmodligen på mer än vad ni gör. Men precis, ganska nyligen så upptäcktes Asterix och Obelix till Gameboy med en svartvit manual som står SN på. Vi har alltså bara ett känt exemplar med den här. Och även Smurfarna Around the World eller någonting sånt där, jag kommer inte ihåg vad det heter, har också den här svartvita manualen som det står SCN på. Och en svartvit manual och ett kopierat, alltså det här A4-arket som man kan kalla, det är inte samma sak, för det är inte SCN-märkt. Så jag och indirekt Lirod och Speedmouse har kommit fram till att de är ju SCN-märkta, för den här svartvita manualen som inte är kopierad, utan det är ju en svartvit manual bara som ligger i bredvid den riktiga manualen, står det SCN på. Och där kan man dra en referens till Russian Attack. Skulle inte en enda SCN-samlare tveka på att det är ett av de 200 plus SCN NES-spelen.
Men kassetten är EC-märkt och manualen är SCN-märkt. Så det, ja, därför så kommer de här två spelen läggas på listan. Och det kommer jag nog fixa nu under ledigheten, så att vi har 137 spel efter. Så JBH har missat tre spel. Trackmeet var bara ett slarvfel. För att den hade SNDB redan nedskriven. Och han har bara missat det. Så det är bara en tabbe. Asterix Obelix och Smurfarna tror jag bägge har upptäckts efter han skrev sin lista. Och efter han är inte aktiv längre på SNDB. Och han sålde ut typ alla sina Gameboy-spel för några år sedan. Så JVHs lista är ju liksom inaktuell. Sen finns det ungefär 100 spel till som Bergsala tog in som inte är SCN-märkta. Men jag tror inte jag ska spela dem. Det är inte en av de här tre grejerna som jag har tänkt att ta mig an. För jag tror att ni kommer vara trötta på Gameboy nästa år. Helt enkelt. Men jag vet, det kanske är det bästa alternativet att spela ut alla Bergsala släppta Gameboy-spel. Alla SCNs nästa är insatt, det blir inte det, kan jag säga. Tyvärr. Fan vad dåligt. Vi tröttnade aldrig på Gameboy. Ah, du. Varken du eller jag, Core. Jag vet, jag kanske kör någonting efter projekt Gameboy av de här tre grejerna. Sen kanske jag går tillbaka till revansch på de här 100 spelen. Jag 100 spel ish aldrig spelar som. Då kan jag säga att jag har klarat av alla Bergsala släppta spel. Ah! Och så kunde han skjuta där nere, så det var inte min akta sig där. Ja, men precis, Ascanus. Alla SCN-märkta SNES-spel, det är mycket RPG och grejer alltså. Game Boy Color. Jag har faktiskt kollat på den listan också. Men det finns så mycket märkliga spel på Game Boy Color. Eller det finns mycket RPG och det finns mycket... Alltså, jag vet inte fan vad jag ska säga, men mycket så här simulatorspel och skit. Men jag har faktiskt gluttat på den Bergsala-listan en hel del också, men jag kommer fram till att den inte är bra. Game of Color har skit många bra spel, men de har dubbelt så många spel som inte är bra. Overall tycker jag att Gameboyen har ett starkare bibliotek än vad Game of Color har. C64, då har vi att göra livet ut. Har det gott, Kallan. Den här rundan är nog snart över. Då stänger vi ner för idag, så fortsätter vi med Solar Striker imorgon. Svenska Game Gear-spel. Nej, det är inget kul, Patrik. Det är ingen idé att ni sitter och spekulerar. Jag har ju höftat 12-18 månader projekt Gameboy. Och är inne nu på mars, april, maj. 4 månader. Kanske var 8-12 månader kvar. Så nästa sommar kanske jag börjar bli klar. Så vi njuter av nuet och de spelen jag spelar nu, istället för att sitta och spekulera vad som kan bli här näst. Tack och godnatt, Sluss. Kul att du var med när Dr. Mario besegrades. Det är extra roligt när personen som har valt spelet sitter med. Han är ju starkare, de starkaste skotten, det är ju ingen annan. Hiro spelar syrran i spelstream? Nej. Hon är busy med kidsen, vet du.
Batteribiten och dum. Jag är sjukt nyfiken på nästa grej, men under tiden YouTube-projekt grejer med bra semus. Det är exakt så man ska tänka. Fan, jag ser inte riktigt mönster här. Skönt att vara tillbaka här. Blir det så fram lite ostbågar nu. Tjena Mibi. Tyvärr tror jag är på sista livet, på sista omgången idag. Så det är bara minuter kvar av den här streamen. Då är jag inne på en timmars övertid. Nu ska vi se, det kommer ju de här äckliga skotten direkt. Nej, det kommer inte direkt. Ah! Bullet hell, eller hur? Yes, vet du, Kvier, du får kolla i kapp. Det blev som det blev. Men det var jävligt roligt, så det var kul att du föreslog det. Annars hade nog inte spelat idag, om inte du hade nämnt det snabbt där. Att... Hur fan överlevde jag det där? Kan jag skjuta sönder dem där, alltså? Det känns ju alldeles för risky. Jag tror faktiskt att jag skulle fastna för att titta på videos och annat, men dina streams är underhållande. Ja, tack Ward. Om jag är en aktiv samlare, ja för fan Smashter. Alltså jag brukar ju säga lite så att jag har ju en tv-spelsamling för att jag spelar tv-spel. Samlandet står ju inte i fokus, utan jag råkar ju bara ha mycket spel för att jag köper spel och jag spelar mycket spel. I snitt brukar jag klara av ungefär 100 spel per år. Och i och med projekt Gameboy i år så kommer jag nog säkert upp i 150 avklarade spel eller någonting. Jag brinner för att klara av spel, jag brinner inte för att sätta spel i hyllan och titta på. Det är bara en del av min hobby att det fastnar spel i hyllan också, för att jag måste ju köpa spelen för att spela dem. Och det är därför, jag satt ju och körde Pokémon Red Speedruns förra året. I 3-4 månader. Men då blev jag ju lite stressad över att jag inte klarade av så mycket spel vid sidan av. Utan att jag satt och harvade samma spel hela tiden. Utan att liksom göra en progress på min vilka spel jag har klarat avlista. Och då blev det här perfekt ju. Och det var ju när TMR var färdig med Nesmania också. Då kände jag ju fan att jag saknade Nesmania. Och att jag blev så jävla inspirerad att han gjorde det han gjorde. Att jag liksom ville göra något likadant. Den här bossen alltså. Fan. Jag skyller på att jag är för trött nu. Ja, fick jag i alla fall dö på. Ja, det finns alltid spel med att man köpte oftast nyare spel. Stage 6. Jag älskar ju XCOM-spelen. Både de gamla och de nya. Farligt när man skjuter sådana. Men sen köpte jag det här XCOM Declassified eller vad det heter. Fan, det var det inte. Hero, har du sett han som lirar? Det finns några stycken som gör det, Don Mike. Inte bara en person. Det finns flera som sitter och spelar igenom alla Gameboy-spelare. Det finns flera som sitter och spelar igenom NES-spel. Och det finns någon kille som ska spela igenom 1000 bärbara spel. Och det finns någon... Jag tror det finns 3 aktiva som ska spela igenom alla PlayStation 1-spel. Så det finns hur många sådana som helst. Stopp! Och tack för idag med den där... Ett shoot 'em up.
Ah, det finns, du kan googla. Eller du kan ju klicka på console challenges här på Twitch, så får du liksom se vilka som sitter med. Jag ligger ju också under console challenges communityt här. Har du sett kanalen Gameboy? Han recenserar. Ah, den har jag missat, den ska jag kolla upp. Nu är det godnatt Rickard och alla andra. Tack själv, det här spelet fixar du på en kvart. Ja, Kort, nu har jag ju sett det mesta. Jävligt snygg game over-skärmen faktiskt. Tack för GGs, tack för att ni kollade. Vi syns imorgon klockan 18. Puh!